kul att du är här. Detta är det sista mötet på vår Encounter Meeting. Vi hade en kvällsmöte igår, sen har vi också haft olika aktiviteter under dagen. Klockan 10 i morse så samlades vi för Treasure Hunt. Så samlades vi här några. Vi skulle be tillsammans på oss sedan för att gå ut på stan. Vittna för människor, predika för människor, be för människor. Så vi samlades här, liksom, bad lite och sen så gick vi ut. Jag gick med Hanna. Så vi fick många sköna samtal. Vi gick ner till hamnen först och sen träffade vi en kvinna och en man som jag kände. Så hälsade lite bra. Och sen så sa jag att vi är ute liksom och ber för människor, ut och liksom Jesus Kristus till människor mot alla. Så vi frågade honom, liksom, har du någon sjukdom? Är det någon av er som har någonting vi ska be för? Och genast började kvinnan gråta. Hon var väldigt djupt tagen. Då sa hennes man att jag hade så att min fru har cancer i huvudet. Hon har en tumör i huvudet liksom. Så hon blev väldigt tagen och gripen direkt. Men så sa jag, vi får be för dig. Det ville hon. Så vi fick be för henne helt enkelt. Liksom. Befalla cancer att lämna henne. Befalla hennes kropp att bli botad. Sen så vet jag inte om hon blir botad. Hon var väldigt tacksam för att vi gick ut. Väldigt tacksam att det var någon som ville gå ut och be för henne och möta henne i hennes nöd och hennes sorg som hon befann sig. Så verkligen fantastiskt att gå ut och gå med Jesu närvaro till henne. Sen så gick vi vidare upp i gallerian och där så träffade vi en tant som heter Siv. Och Siv hade ont i axlar och rygg och allt möjligt. Bad för henne men ingenting blev bättre. Men sen så började jag prata med Siv lite och då började jag berätta om Jesus för henne. Hon sa ju att ja, hon ber till Gud ibland, sa hon. Hon var inte liksom, hon var inte kristen, så. Men så frågade jag, men tänker du inte liksom på livet efter döden då, Siv? Hon var ganska gammal, kanske var 80 år. Tänker du inte på döden då, Siv? Tänker du på himmel och helvete, tror du på sånt? Hon bara, nej, jag har inte gjort så mycket dumt, sa hon, så jag är inte så rädd att jag ska komma till någon dålig plats efter det. Men nu fick jag säga till Siv att faktum är att alla människor är syndare. Då sa hon, ja, jag har lite dåligt har gjort. Och då sa också, syndens lön är döden, Siv. Syndens lön är döden. Du kanske inte har gjort så mycket dumt, men din synd förtjänar att straffas med döden, Siv. Så är det. Så Siv, hon blev faktiskt väldigt tacksam att vi gick fram och pratade med henne. Så ja, all ära till er, all ära till er. Så fick jag hennes adress faktiskt. Skolgatan bor hon på. Så hon ville alltså komma dit och snacka med henne. Amen. Amen. Så ni får be gärna för Siv också. Bra, ja. Det var väldigt härligt att få vara ute. Och ikväll så tänkte jag tala om identitet. Jag upplever att Jesus Kristus, han vill bygga identitet inför dig. Alltså, om du har kommit hit med en trasig självbild, alltså du känner dig trasig, känner dig sårad, så kan du gå härifrån fri, upprättad och glad. För att Jesus är här och hans ord ska förkunnas ikväll. Och det finns kraft i Guds ord, det finns kraft i Jesu närvaro till att förvandla en människa. Så jag ska tala om identitet. Och jag ska tala om den identitet man har som kristen. Alltså den identitet du fick när du blev frälst. Och det är en väldigt viktig undervisning för alla troende. Att veta vem Gud har skapat dem till att vara i Kristus. En stark identitet, alltså en trygghet i ens identitet, det är en trygghet för resten av livet. Alltså en stark identitet är en trygghet i vem man är och fri. Alltså i dagens samhälle så vet inte människor vem de är. Människor är förvirrade, de är ledsna, de är trasiga, de har ångest. Och de försöker att hitta vem de är. De försöker att bli någon människa. Så identitet är någonting alla människor söker och längtar efter. För det är en trygghet och det är en frid som alla vill ha. Och en stark identitet utgör som sagt grunden för ett tryggt liv. Ett fridsamt liv, att man känner att jag är nöjd, jag vet vem jag är.
Och en stark identitet utgör alltså grunden. På samma sätt som om du ska bygga ett hus. Vad är det första man gör när man bygger ett hus? Man lägger en stabil grund. Alltså om du inte har en grund när du ska bygga ditt hus, så riskerar ditt hus att falla ihop som ett korthus. Alltså det är en generell besätt. Med allt konstruktionsbyggande, du bygger en grund. Du behöver en stark, stabil grund att stå på. Och har du ingen grund, då kommer du svaja, då kommer du skaka. Men om du har en grund att stå på, då kan du stå stabilt. Och detta tror jag är anledningen till att Bibeln faktiskt talar om identitet väldigt mycket. Alltså Bibeln på flera ställen talar om vilka vi är i Jesus. Vilka han har skapat oss till att vara. Och jag skulle då först och främst vilja citera ett bibelord från Andra Korinther 5. Om någon är i Kristus, säger Paulus, så är han en ny skapelse. Det gamla är förbi och något nytt har kommit. Och det jag vill påstå ikväll då, det är att denna nya skapelse du blev när du blev frälst, det är den identiteten du måste vara rotad i för att kunna leva stabilt kristet liv. För om du vill följa Jesus som du har ett liv som ärar honom, du vill bygga ditt liv på honom, på hans ord, då är det väldigt viktigt att du tar reda på vad han säger om dig. Och vad han har för planer för dig, vad han vill med ditt liv. För när du får en förståelse vad han har skapat dig till att vara, när du får höra vem han säger att du är, som du verkligen trygg i dig själv. Det är Jesu ord som gör en människa fri. Det är hans ord om dig, det är hans sanning om dig som kan göra dig verkligen fri. Och jag skulle då vilja läsa vad aposteln Paulus säger om den troendes identitet. Och det hämtade från Efesierbrevet kapitel 4, vers 17-24. Efesierbrevet 4, vers 17-24. Då säger Paulus så här: därför säger jag detta och varnar er i Herren. Paulus varnar dig här, lyssna noga. Lev inte längre som hedningarna lever, alltså lev inte som de otroende. Deras tankar är tomma, deras förstånd är förmörkat. De är främmande för livet i Gud, därför att de är okunniga och förhärdade i sina hjärtan. Avtrubbade kastar de sig ut i orger och ägnar sig åt all slags orenhet och får aldrig nog. Men, säger Paulus, det är inte så ni har lärt känna Kristus. Ni har hört om honom och fått undervisning i honom enligt en sanning som finns i Jesus. Därför ska ni lämna ert gamla liv och lägga bort den gamla människan som går under bedragen av sina begär. Låt er förnyas till ande och sinne och klä er i den nya människan skapad till likhet med Gud i sann rättfärdighet och helighet. Man kan ställa sig frågan, varför ser världen ut som den gör? Varför lever otroende människor som de gör? Varför kan människor ägna ett helt liv att slösa bort det på synd? Hur kan människor liksom helt och hållet kasta sig ut i ett liv präglat av synd och orenhet? Hur kan det vara så? Paulus enkla svar på att de känner inte Gud. De är främmande för livet i Gud, deras sinne förmörkat, deras hjärtan är förhärdade. De vet inte vem Gud är. Och deras identitet är syndare. Rakt igenom. De syndar därför att de är syndare. Det är deras identitet. Men den frälsta människan, säger Paulus, den frälsta människan har fått del av en annan natur. Den frälsta människan absolut är till viss del fortfarande syndare. Men den frälsta människan, den kristna människan, är inte längre bara en syndare. Den kristna människan är
helig, frälst, förlåten, älskad. Det är inte bara rakt igenom syndare. Den kristna människan har en annan natur också. Den är helig. Den frälsta människan har fått sitt sinne upplyst av Gud och fått upp sanningen för synd och rättfärdighet. Och på grund av detta så är Paulus väldigt noga med hur en otroende ska leva sitt liv och hur en troende ska leva sitt liv. Det ska vara en skillnad, för den troende har fått del av en annan natur. Och då efter att beskrivit hur otroende lever i synd, i orenhet, i allt vad Gud liksom inte har behag till, då säger han, det kommer hans viktiga poäng till vers 20. Då säger han så här: men det är inte så ni har lärt känna Kristus. Det är inte så ni har lärt känna Kristus. Nej, vi har fått lära känna Kristus på ett helt annat sätt. Ett sätt som är helt skilt ifrån synd. För Kristus, han hade inget personligen att göra med synden. Det enda Jesus hade att göra med synden, det var att han bar andra människors synder. Han själv var helt skild från det, helt oskyldig, helt syndfri. Så Paulus säger, det är inte så ni lär känna Kristus. Det är inte i synden ni lär känna honom, men på ett annat sätt. Och utifrån denna sanning då, tar sedan Paulus avstamp i hur de troende ska leva. De som då fått möta Jesus, de som har fått lära känna denna Jesus som är helt skild ifrån synd. Och Paulus uppmanar därför de troende att lämna sina gamla liv. Lämna den otroende versionen av dig själv. Lämna den människa du var innan du mötte Jesus. Bort med den. Istället ska du klä dig i den nya människan. Den Jesus skapade dig till att vara när han frälste dig. Den människa du var innan du mötte Jesus, det ska bara vara ett oattraktivt minne du har kvar. Det ska inte vara något du vill leva i, det ska inte vara något du vill ha begär till, du vill ha. Det ska vara oattraktivt för dig. Lägg bort den gamla människan, säger Paulus, och klä dig i den nya människan. Han säger då i Efesierbrevet 4:23 att låt er förnyas. Låt er förnyas till ande och sinne. Klä er i den nya människan som är vadå? Skapad till likhet med Gud i sann rättfärdighet och helighet. Förnya er, säger Paulus. Förnya er. Glöm den gamla människan, glöm den du var tidigare, förnya dig. Iklädd i Kristus, gå in i det nya livet han har gett dig, gå in i den nya människan han har gett dig. Lämna din gamla identitet som en trasig syndare och klä dig i den nya människan. Klä dig i Kristus, den förlåtna människan, den frälsta människan, den heliga människan. Den människa som är skapad till likhet med Gud. Tänk på det. Den människan som är skapad till likhet med Gud, Fadern, allsmäktig själv. Det är den du ska vara. Det är inte din gamla version av dig själv. En kristen människa har alltså gått igenom ett regeringsskifte. Men också ett identitetsskifte. När en person blir frälst sker det ett regeringsskifte. Jesus Kristus kommer in och blir herre i ditt liv och du får ju upp äganderätten, du ger upp bestämmanderätten och han tar över. Det är regeringsskiften. Men samtidigt som regeringsskiftet äger rum så äger ett identitetsskifte rum. Du går från att vara bara en syndare till att vara en förlåten, älskad, helig person. Skapad till likhet med Gud i sann rättfärdighet och helighet. Många människor förstår att, ja men regeringsskiftet absolut, jo men Jesus är här. Men många förstår inte identitetsskiftet, att man blir en ny människa, man blir en ny skapelse.
Många har liksom svårt att greppa. Men därför är det väldigt bra att man kan ha en bibelsprängd predikant som säger det till en. Så att det kan gå in. Amen till det. Mer bibelsprängda predikanter. Amen. Det är bra. Tummen upp, Christer. Som sagt, identitetsskiftet, att du går från att vara ett vredens barn till att vara ett Guds barn. Du går från mörker till ljus. Du går från död till liv, från helvete till himmel. Det är det som sker när du blir frälst. Och det är detta som Paulus försöker få Efesien att förstå. Hallå, Efesier, ni är nya skapelser. Lev i den nya skapelsen. Glöm vad ni var innan ni mötte Jesus. Det har hänt någonting. Det har hänt någonting, säger han. Det har hänt någonting, hör du? Någonting nytt har kommit. Och kom du med mig till kapitlet efter. I Efesier 5, vers 8. Lyssna noga, vi ser Paulus så här. Tidigare var ni mörker. Tidigare var ni mörker. Men nu är ni ljus i Herren. Tidigare var ni mörker. Men nu är ni ljus i Herren. Lev då som ljusets barn, säger han. Lev som ljusets barn. För ljusets frukt består i allt vad rättfärdighet, godhet och sanning heter. Paulus belyser gång på gång detta identitetsskifte som har skett i den kristna människan. Tidigare mörker, nu ljus. Någonting nytt har kommit. Man försöker då få de troende befästa i deras identitet i Jesus. Man försöker få dem att förstå vilka de är i Jesus. Du måste veta vem Jesus har skapat dig till att vara. Du måste veta vad Jesus säger om dig. Vad han vill med ditt liv. För många människor som tar emot Jesus, de begår misstaget att de går tillbaka till den gamla människan de var innan mot Jesus. För de har sin identitet i det livet. De går tillbaka till sin gamla livsföring, till sitt gamla liv, men fortfarande känner sig draget till det. Ja, men jag går tillbaka till det gamla vanliga. Nej! När Jesus stoppar in i människan så förändrar det allting. Man kan inte gå tillbaka till det som var. Du ska gå tillbaka, du ska framåt, in i det nya. Vet, många människor, de vet inte vilka Jesus har skapat dem till att vara. Många kristna vet inte vilka Jesus har frälst dem till att vara. De far hela tiden tillbaka till det här, jag är en syndare. Ja, till viss del, men du är helig människa. Du är frälst människa, du är ny skapelse i honom. Den troendes identitet är inte längre synd, hat, mörker, förakt och ogrundighet, utan den troendes identitet är Jesus Kristus. Den nya människan är skapad till likhet med Gud. Och det är när man får upp ögonen på denna sanning som man kan bli verkligen stabil i sin kristna tro. Det är då man blir trygg i sin kristna tro, man vet vem man är. Och som jag sa så är det väldigt viktigt att du vet vem Jesus säger att du är. Att du har din identitet i Jesus Kristus. För din identitet är den grund som sedan du bygger ditt liv utifrån. Och det är väldigt viktigt att du lyssnar till Jesu ord om dig. Om du ska hålla fast vid att du är en syndare och att det är naturligt för dig att synda. Jag är syndare, jag har plats i mörkret liksom. Det är naturligt för mig att synda. Ja, men ingen är perfekt. Man måste ju besynda lite. Nej. Det är ju fel. Paulus säger gång på gång. Tidigare var ni mörker. Nu är ni ljus. Ja, kristna kan synda. Men det är onaturligt för en kristen att synda. Och det är så du ska tänka om dig själv också. Det är inte naturligt för mig att synda. Naturligt för mig att vara lik min skapare. Naturligt att vara lik min frälsare. Naturligt för mig är att vara lik Jesus Kristus. Han har frälst mig och gett mig del i hans natur. Det är den jag är. Det är den jag skapat till att vara. Jag är inte längre den människa jag var innan Jesus.
Någonting nytt har kommit. Jesus Kristus har kommit in i mitt liv, gjort mig helig, förlåten och älskad. Jag ska leva rättfärdigt, jag ska vara helig, för det är den jag är. Fall inte tillbaka till den gamla människan. Låt inte luras och tro att du är den gamla människan, du är någonting nytt. Efesierbrevet 5:15, några verser efter, skriver Paulus så här. Det handlar också om hur vi ser oss själva och om hur vi tänker om oss själva. Det är så här, Efesierbrevet 5:15. Tänk alltså noga på hur ni lever. Tänk alltså noga på hur ni lever, inte som ovisa människor, utan som visa. Är du ovis, då går du tillbaka till det du var innan Jesus. Är du ovis, så lyssnar du inte på vad Bibeln säger om dig. Men är du vis, så tar du till dig den sanning Jesus säger om dig. Och är du vis, så tar du till dig den nya skapelsen han har skapat dig till att vara. Tänk på hur du lever, säger Paulus. Tänk noga på hur du lever. Tänk på vem du är. Vad är din identitet? Din sanna identitet som frälst är Jesus Kristus. Men faktum är att det är inte bara Paulus som berör detta med identitet i Nya testamentet och i Bibeln. Vet ni vem Petrus var? Någon som vet vem Petrus var? Petrus gick på vatten. Är det någon här som vill gå på vatten? Någon? Alla vill gå på vatten. Amen. Jag vill också gå på vatten. Petrus gick på vatten. Han gjorde det för Jesus, jag vill också göra det. Men Petrus, han talar också om den troendes identitet. Och i första Petrusbrevet, kapitel 1, vers 14 framåt, säger Petrus så här. Som lydnadens barn ska ni inte längre följa de begär som ni levde i förr, när ni var okunniga. Jag läser igen. Som lydnadens barn ska ni inte följa de begär som ni levde i förr, när ni var okunniga, när ni inte kände till Jesus. Utan vad ska ni istället göra? Nej, liksom han som har kallat er är helig, så ska också ni vara heliga. Petrus säger att din identitet, det är inte de begär och synder du lever i för. Du ska vara ett lydandes barn. Du ska vara helig för din Gud är helig. Du ska vara helig för att Jesus är helig. Paulus, människor, han säger att som lydandes barn, följ inte de begär som du följer förut. För du vet att älska Gud, det handlar om att vara lydig mot Gud. Paulus säger, var lydandes barn, kan du säga, var de barn som älskar sin pappa. Att älska Gud, det handlar om att lyda Gud. Och vi lyder Gud genom att vara heliga, genom att följa honom. Första Johannes 5:3 säger så här, detta är kärleken till Gud, att vi håller hans bud. Detta är kärleken till Gud, att vi håller hans bud. Vi älskar Gud genom att hålla hans bud. Vi visar vår kärlek till honom genom att vara lydandes barn, genom att inte följa de begär vi levde i förr när vi var okunniga. Vi tycker om att följa den nya människan som vi har blivit. Jag hörde en väldigt intressant liknelse om detta med den troendes identitet. Någon som heter Todd White där. Todd White, någon som har på Awakening Stockholm. Todd White, han har dreads, han har långa flätor som Pellan. Todd White sa en väldigt bra liknelse. Han sa så här: om du tar en apelsin och så delar du den i två delar. Och så tar du en sån här, heter det juicepress, som det sån, så man kan typ skruva apelsinen på. Och så sa han så här, om du ska göra det, vad förväntar du dig kommer ut från apelsinen? Apelsinjuice. Om äppeljuice hade kommit ur apelsinen, då hade du blivit ganska förvånad.
tänkte, men det här är en apelsin. Vad är det som kommer äppeljuice i den här? Det stämmer ju inte. Hallå, äppeljuice, apelsin. Och vad snabbt var du på den här sen? För det är samma sak med den kristna. Om det är något annat som kommer ur den kristna än Kristus, då borde vi också höra vad de menar. Vänta, nu är det något som är fel. Nu är han i den gamla människan här. Han är ju glömt bort vem han är. Jesus har gjort honom till en ny skapelse. Det ska komma Kristus idag. Han är ju skapad till att vara lik Gud i sann rättfärdighet och helighet. Han måste lägga bort den gamla människan. För apelsiner ger ett äppeljuice. En människa som är skapad till likhet med Gud ger ju inte synd. Det är något onaturligt för det. Självklart så finns den gamla människan till viss del. Men det är aldrig normalläget. Det är aldrig standard för en kristen att vara i den gamla människan. Standard för en kristen människa är Jesus Kristus och all den frukt som han ger standard. Standard för en kristen är att vara ljusets barn, att vara ljusets frukt. Inte något annat. Din standard i Kristus är inte synd. Synd ska vara onaturligt för dig. Rättfärdighet och helighet ska vara standard för dig. Det ska vara naturligt för dig. Och när du ser på en kristen bror eller syster som syndar i något fel, då ska du höja upp din ögonbryn. Då ska du inte säga, ja men du vet, det är bara syndare. Alla gör fel, ingen är perfekt. Nej! Jesus kom för att göra dig fri från synden. Inte för att du skulle fortsätta leva i den som något naturligt. Vi ska sörja vår synd och vi ska leva i rättfärdigheten. För det är den han har skapat oss till att vara. Kan någon säga amen? Amen. Läktar ni med mig? Ja, amen. Paulus börjar brutta, man ska inte romarna, man är snart färdig. Men det är bra va? Guds ord är bra. Guds sanning är bra. Amen. Yes. I Romarbrevet 6 så talar Paulus också om hur de troende ska se på sig själva. Hur de ska se på sitt gamla liv, hur de ska se på synden i sitt liv, hur de ska se på sig själva. Så vi kan gå dit i Romarbrevet 6. Vi börjar i vers 6. Nu ska vi se. Romarbrevet 6:6. Hör Herrens ord. Vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med Kristus för att syndens kropp ska berövas sin makt. Så att vi inte längre är slavar under synden. Vår gamla människa är korsfäst med Kristus och vi är inte längre slavar under synden. Romarbrevet 6:11. Så ska ni också se på er själva, säger Paulus. Så ska ni se på er själva. Ni är döda från synden och lever för Gud i Kristus Jesus. Det här är identitet. Paulus säger, så här ska du se på dig själv, säger han. Okej, du är kristen, du ska se på dig själv så här. Du är död från synden och levande för Gud i Kristus. Romarbrevet 6:18. Nu är ni befriade från synden och slavar hos rättfärdigheten. Amen. Amen. Daniel Rask. Synd är onaturligt för en kristen. För en kristen är skapad till att vara lik Gud i sann rättfärdighet och helighet. Tidigare var du mörker, men nu är du ljus. Synd är onaturligt för dig. Rättfärdighet är standard, normalläget för dig.
Och min önskan och min längtan är att detta ska gå in i ditt hjärta ikväll. Att du ska se vad Bibeln säger om dig. Vad Gud säger om dig som kristen. Att du ska värna den identiteten. Du ska värna Jesu ord om dig. För saken är så här. Om du inte lyssnar till vad Jesus säger om dig. Då kommer du lyssna till vad någon annan säger om dig. Antingen dina kompisar, samhället, din familj. Och i värsta fall så kommer du lyssna på vad djävulen säger om dig. De är rädda till djävulen. De vill inte ha något med djävulen. Om du lyssnar på någon annan röst än Jesus så kommer du bli bunden i synd, vara synd, mörker och lögn. Det är viktigt för dig att du får reda på vad Jesus säger om mig. För det är hans ord som ger dig fri. Det är hans ord som är sanningen. Hallå, jag vill inte leva i lögn. Finns det någon som vill leva i lögn? Lögn är ju värdelöst. Lögn är bara att man lever i en falskhet, man lever i en illusion. Kan någon säga att jag vill leva i sanningen? Ja! Ja. Amen! Och då måste du lyssna till vad Jesus Kristus säger om dig. Och vad är det han har sagt till dig den kväll? Andra Korinther 5:17. Om någon är i Kristus så är han en ny skapelse. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. Efesierbrevet 4:24. Du är skapad till likhet med Gud i sann rättfärdighet och helighet. Efesierbrevet 5:8. Tidigare var du mörker, men nu är du ljus i Herren. Lev då som ett ljusets barn. 1 Petrus 1:14. Du är helig. Du ska vara ett lydnadens barn. Du är helig för att Gud är helig. Romarbrevet 6. Du befriar dig från synden och slav till rättfärdigheten. Till den du är. Och det sista bibeln jag ska avsluta med, det är från Johannes evangeliet. Kapitel 15, vers 9. Det är som fantastiskt underbart bibelord. Johannes 15:9. Lyssna och njut till fullo. Det här är Jesus som säger om sina lärjungar. Så som Fadern har älskat mig, så har jag älskat er. Jag läser igen. Det här var Jesus som sa. Så som Gud älskar mig, säger Jesus, så har jag älskat er. Tar du in den sanningen? Njut av de orden. Tänk på det här. Så mycket som Gud älskar sin enfödde son, så mycket som Gud älskar Jesus Kristus, så mycket älskar Jesus dig. Och han har skapat till för att leva i den verkligheten. För att leva i den naturen han har skapat till. Kan man säga amen? Amen. Vi står upp och ska fortsätta. Tack och prisa Jesus. Men han har gjort oss att vara.